Hej allihopa. Eller hej allihopa. Nu är vi tillbaka med en ny video. En liten video från Kungsmans plats. Yes, och nu står jag. Så. Då var vi här igen. Yes. Kan visa i skolan. Där då. Yes. Och det är vinter ute. Snö. I see the snow. Yes. Vinter. Nice. Yes. Lite slaskigt ute också. Ja, vi har precis haft hemkunskap. Men det är onsdag nu uppe. Men det är tisdag när jag är där. Yes. I see the snow. Yes. Härligt. Härligt. Yes. Jag har inte mycket att säga. Härligt var det. Jag är på Kungsmans lekplats. Alltså, ni ser hur mycket snö som helst. Perfekt vlogg. Perfekt vintervlogg. I like it. Jag har inte mycket att säga. Nej, vloggen. Nej, bara att det är vinter. Nice. Så. Vissa sen är det mindre snö och vissa sen är det mer snö. Yes. Kan man se en buss? Nej. Inte än. Nej, det var ingen buss. Nej. Och här var en massa kvistar och sånt. Yes. Ja, vi har kommit små släktplats till två. Yes. Ja, vad har jag att säga? Snö, fint och vinter. Yes. Kom till igen, vi ser flera videos härifrån. Kommit små släktplats. Släktplats eller någonting, jag tror inte det är det ens. Men, jag tror en fågel. Yes. Ja, men den kommer inte till videos. Nej, då måste den synas. Yes. Och vinter, det är fint. Yes. Ja. Då har jag inte mycket att säga. Jag vill avsluta den här vloggen. Så hörs vi nästa. Jag säger bara gilla och kommentera. Och prenumerera så att det inte var en del som missar ner nästa video. Och kommentera om vi ser flera vloggar. Kan fixa det. Så hörs vi nästa video. Gilla och kommentera. Och prenumerera så att det inte var en del som missar ner nästa video. Tack för mig. Hoppas vi inte kommer vakna nu. Hej då.